Varmt välkomna ska ni vara till dagens video. Idag ska vi prata om Coffee Can Portfolio och det är en fortsättningsvideo på föregående video där vi kollade in i boken 100 Baggers and How to Find Them. Coffee Can Portfolio är då investeringsstrategin som vi ska använda oss av för att få tag i en 100 bagger. Men innan vi drullar igång videon så vill jag be om att ni följer kanalen och gillar den här videon. I slutet av videon kommer jag också dra en vinnare av just den här boken som vinner ett X. Tack för mig, nu rullar vi igång videon. Och som utlovat i videon här kommer vi idag prata om Coffee Can Portfolio. Det här är då sättet som vi ska använda oss av för att nå en 100 bagger. Och en Coffee Can Portfolio, om man tar det på svenska så är det väl en kaffeburksportfölj. Och alla minns ju säkert när man var ung, man var liten, man sparade pengar i sin spargris. Man la ner kulorna där som man fick in i veckopeng. Och till slut så hade man en större summa pengar i sin lille spargris. Så det är en Coffee Can Portfolio som Christopher Meyer pratar om att man ska använda sig av. Och vad gjorde vi med de här pengarna? Jo, vi la ner pengarna i spargrisen, vi gömde den under sängen. Och lät dem växa över tid. Växa över tid är kanske inte rätt ord. Men ju mer vi sparade desto mer blev det i vår lilla coffee can som vi hade då. Och det här är då sättet som han vill att vi ska göra med våra aktier helt enkelt. Vi ska plocka ut de bolag som vi själva tycker passar in i vår coffee can. Och det vi måste komma ihåg här det är att det tar lång tid. Vi vill inte vara inne och peta så vi gör ett köp. Sen så skjutsar vi undan dem in under sängen. Och snittet för en aktie att bli då en 100 bagger som vi kollade i förra avsnittet är då 20-25 år. Så det tar väldigt lång tid. Och det betyder helt enkelt att vi får inte vara inne och pilla på det där hela tiden. Vi får inte liksom, kommer ut en dålig nyhet, aktien tappar 15-20% på några veckors tid. Då kan vi inte vara där och sälja för vi kommer aldrig få en 100 bagger på det här sättet. En liknelse som Christopher May gör i boken är ganska intressant. Han kallar oss investerare för fiskar. En fisk, vet ni mycket väl, ni som varit ute och fiskat lite i era dagar. En fisk hugger bara på ett bete som rör sig. Det är därför man använder en mask eller man använder en spinnare som då wobblar sig fram i vattnet. Eller spinner då, rättare sagt för spinnare. Och lite så är det för oss också. Alla vet att vi har kickat till i FOMO när aktier bara rusar upp. Eller likadant, vi kickar till i rädsla när aktier rippar neråt. Då är vi där på säljknappen, ding, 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 ding. Och säljer ut våra positioner. Och det här är en fara som han nämner då. Vi ska inte agera som fiskar, helt enkelt. Vi ska inte agera när betet inte rör sig. Alltså vi ska bara sitta där, vi ska titta på betet och vi ska låta den ligga i vår lilla coffee can. När vi har köpt, då gör vi ingenting. Dock så nämner ju Christopher Meyer här att om det fundamentala i bolaget ändras drastiskt, då ska vi såklart inte bara sitta och äga aktien. Utan då så ska vi sälja om vår analys säger att vi ska sälja. Men kommer ett bolag med en kvartalsrapport, vinsten ner 10% för första gången efter en brant uppgång. Det kanske inte är dags att panikera då och sälja allting. Så var inte en fisk, köp din position, stoppa den i din coffee can. Och glöm bort den under sängen. Samtidigt som du följer bolaget. Ska bara ta mig en liten snus här. Då kommer vi till det som är mest spännande. Kanske inte faktiskt är. Men hur gör jag med min coffee can? Jo, det första jag gör. Det är att månadsspara. Och här skickar jag in ofta i aktier som jag tycker har fått lite oförtjänt mycket stryk. Jag köper i princip aldrig uppåt, alltså i någonting som har gått starkt redan under en period. Utan jag skickar in några tusenlappar i de här bolagen varje månad. Och ofta så blir det då kanske att jag skickar in hela månadssparet i en aktie om det är just en aktie som har fått mycket stryk under perioden. Det andra lilla knepet jag har kommit fram till det är att ha en annan plattform. I vanliga fall så har vi majoriteten av kapitalet på Avanza och på IG för trading. Men det jag gjort här då är att plocka in en Nordnet-portfölj där jag har min coffee can. Har jag det på en annan app, en annan hemsida så loggar jag inte in lika ofta som jag gör i vanliga fall. Avanza är inne på dagligen när jag sitter och handlar aktivt liksom. Så då påverkas jag och jag ser hela tiden vad de här coffee can-bolagen gör.
Och jag ska ju inte bry mig om vad de gör här i det korta perspektivet, utan jag ska bara fokusera på det långsiktiga. Så det är ett tips faktiskt. Kör på en annan plattform, sätt igång ett automatiskt månadssparande och skicka in dem där. Jag brukar följa upp de här bolagen kvartalsvis, men eftersom jag handlar så pass mycket som jag gör så måste jag säga att jag ser ju dem dyka upp lite va. Jag har mina kurslarm riggade och så vidare, men det är mest då för min egna trading. Så det jag gör med de här bolagen är att jag följer upp dem varje kvartalsrapport, jag tar till mig av nya infon och oftast så fortsätter jag bara att behålla de här bolagen då. Än så länge så har inget bolag fått lämna min coffee can efter att de en gång har plockats in. Och det är väl också rekommendationen som vi har tjatat mycket om. Det tar lång tid att få en 100-bagger. Så ge fan i att sälja helt enkelt är väl mottot här då. Ett bolag som jag själv äger i min CoffeeCam-portfolio är faktiskt det svenska bolaget Technion. Och jag tänker att vi ska ta en liten kik på vad Technion pysslar med och varför jag tycker att de passar in i min CoffeeCam-portfolio. Jag tänker inte dra världens längsta pitch här om just Technion, vad de pysslar med, utan det kommer ni få kunna leta upp själva, höll jag på att säga. Men jag tänker plocka ut de delar som jag tycker är viktiga då, och passar in i Coffee Can-portföljen enligt Christopher Mayer. Men har man ingen koll på Technion sedan innan så kan det vara kul att veta att det är en industrikoncern som är uppdelad i tre olika områden. Det första är Industry, den andra är Growth och det tredje är Nisch. De försöker då samla på sig genom förvärv flera olika typer av bolag inom industri och gärna bolag som är väldigt nischade på just en liten sak. Om vi tar oss till börsdata så har jag plockat upp Technion här och det vi kom fram till i förra videon, det var ju då att vi vill ha en stark tillväxt, vi vill ha växande marginaler, vi vill ha en hyfsat billig värdering och gärna högt ROE. Jag vet inte om jag nämnde det i förra videon, men det är någonting som författaren faktiskt tar upp då. Och sen den viktigaste punkten är att bolaget ska vara litet. Och tittar vi på Technions börsvärde så ser vi att den ligger på 1,7 miljarder just nu, precis lagom innanför ramarna enligt Christopher Mayer. Tittar vi på den årliga tillväxttakten i vinsten de senaste 5 åren så ligger den på 62,3%. Omsättningen 38,8%, vinstmarginalen har vuxit då med 16,9% som snitt under de senaste 5 åren. Och det här får man idag till ett PE 21,5. Inte jättebilligt ändå, men med tanke på tillväxttakten så tycker jag att det är en ganska rimlig värdering som de har just nu. Vi har också sett att lönsamheten har gått upp här för Technion under den senaste tiden, eller senaste tiden, de senaste åren får man faktiskt ta och säga. Trumma på bra. Jag har ägt Technion och står nu i 106 kronor. De toppade av. Var uppe ganska bra mycket högre där. Vi kan kika in på det tekniska bara väldigt snabbt för att kika på vart de stod. Här toppar de av på nästan 200 kronor, så de har ju fallit ner nästan 50% här. Jag har ägt dem sen cirkus 80 kronor här någonstans tror jag. Ja, så jag ligger lite plus i min Technion-position, kanske 20% där ungefär då. Har ökat här senast förra månaden faktiskt till min coffee can. Och något annat som Christopher May pratade mycket om, det är att man vill se en grundare som är kvar i bolaget och som äger mycket aktier. För de aktierna tenderar att prestera bättre. Du har en ledning som är fullt involverad i bolaget och en ledning som vill att det ska gå bra för bolaget framför allt då. Och har man Börsdata Prem Pro Plus heter det va? Då ser man faktiskt vilka bolag som är, eller vilka som äger aktier. Topp 20-listan får man. Ägardata helt enkelt. Och där har vi Johan Stene på 5,75% av kapitalet. Det är också Johan som är grundare då. Så det är någonting som jag gillar och tittar vi till just den här som vi var uppe på mitt inlägg som jag skrivit om dem tidigare. Så har vi då Johan Stene, VD, Cirkus 1 miljon aktier, Erik Sörén, vice VD, 1 miljon aktier, Susanne Helgesson 6500, Daniel Chan, CXO 13950, Mona Axman 65000. Dit jag vill komma är då framförallt att VD:n och vice VD:n äger väldigt mycket aktier. De är involverade i bolaget genom sitt ägande. Och om man lyssnar på några poddar med Johan exempelvis, jag har lyssnat på några stycken, han har varit och gästat Nordnet bland annat.
så har han en väldigt långsiktig syn på Technion. Och det är någonting som jag gillar och jag tycker att det passar perfekt in då i min Coffee Can. Så Technion har jag landat där och det är ett exempel på ett av många bolag som jag har i min Coffee Can. Det var allt om Technion. Och där, mina damer och herrar, har det lett oss fram till att lotta ut den här boken då, som utlovat från föregående video. Och det jag kommer att använda mig av, det är helt enkelt YouTube Comment Picker här. Så jag smackar in länken och på så vis kommer den hämta alla kommentarer och sen dra en individ som har vunnit boken då, helt enkelt. Så när vi kickar på start här så är vi igång och alldeles strax så har vi en vinnare. Vi kör igång. Och vi har en vinnare. Det är Ludde Ydsti. Ydsti. Ja, kan vara ett fel uttal där från mig, men det är Ludde som är vinnaren. Så jag gratulerar dig, Ludde. Du får ta och skriva ett meddelande till mig så måste jag ha lite personuppgifter. Det var allt för den här videon. Vi säger återigen grattis till Ludde, men innan ni avslutar så skicka gärna en like på den här videon och följ kanalen. Tack för mig!